Välkomna till dagens lektion. Det här är Hager. Idag ska vi titta på olika teman. Temana som vi kommer att titta på idag kommer att handla om hälsa, arbete och skola. Salamat kamik anihum misahum zalluhu Hagare, lomanti. Enkla och vanliga fraser zulu. Vidumani azim lumraten, kallelte zuhun haragaten, mulaat hasabaten. Boanka tigrinyan. وأنك أشورني عند جبرناك ريومنا. أفضل لو ما أنت نريه تسافر على أرستي يحزن عنا من سنا زلنا. إذا ما أتصلت أنا تزحلف أواني ويومين نتزحلف كل تبارت الزجبرنا يا إنكلا فراسر زوليو. أفضل لو ما أنت نريه دماني أبتمرتي أبسرح كم دماني نيت عنا لمر زخون غلات متكم اللهم كم دماني ملعت حسابات كرينا ما لسه لازم تبغى مكتل. Arbete, srah. Kan du berätta lite om dig själv? Kan du berätta lite om dig själv? Zaban ibsakha, web zaban ibsakhi, katalla lite khalida, web katalla lite khalida. Hur beskriver du dig själv? Hur beskriver du dig själv? Nafsahawi nafsahi bhamit galtsiya wa itgalta. Vilka egenskaper har du? Vilka egenskaper har du? Antay bariyat alluha wa alluhi. Kan du berätta lite om din utbildningsbakgrund? Kan du berätta om din utbildningsbakgrund? Nej, men det här var inte jag, det här var inte jag, knägrig till då. Kan du berätta om din arbetslivserfarenhet? Kan du berätta om din arbetslivserfarenhet? Bzaban är sratta makrocha, vet makrocha, knägrig till då, vet till då. نقول إن ودن حدس إذا سمعوا ود تبعتين نقول إن سيفن حد حد يتي دو زلويد مدين عبتي. Varför vill du jobba med oss? Varför vill du jobba med oss? سلام تايم سانك تسرح دليخا ويدليخي. Vad är dina starka sidor? Vad är dina starka sidor? Hayal gunnetatka wa gunnetatki intayu. Vad är dina svaga sidor? Vad är dina svaga sidor? Duhum gunnetatka wa gunnetatki intayu. Vilka tider kan du arbeta? Vilka tider kan du arbeta? Abena sa att tsarrah tkhil wa tkhili. Hur länge har du varit arbetslös? Hur länge har du varit arbetslös? Nakhnday zhom gize bze sarah nerka wa nerki. Vad brukar du göra på din fritid? Vad brukar du göra på din fritid? أبني عرفت جزيخة وي جزيخين تاي مقوار تزوتر وي تزوتري. واي دين فرامتيدس بلان؟ واد ار دين فرامتيدس بلان؟ ناي متس اي مدباتكا وي مدباتكين تايو. كان دو اربيتا اي جروب؟ كان دو اربيتا اي جروب؟ بوك جلا وي بوك مسرح تخيل وي تخيل دو؟ Mitt namn är Samira. Mitt namn är Samira. Shmei Samira. Jag är en social person. Jag är en social person. Ana hanti hwusti. Wa had hwussabe.
Min arbetserfarenhet passar tjänsten. Min arbetserfarenhet passar tjänsten. När jag rätt om kurai, med jag rätt i samma mån. Jag brukar titta på film på min fritid. Jag brukar titta på film på min fritid. Om ni är efter sig filmtatt och filmrejesåter. Jag arbetade som servitör eller servitris när jag var i hemlandet. Jag arbetade som servitör eller servitris när jag var i hemlandet. Av hagarin kallahu kam asasai och asasait kwene sarihe och isarrahnira. Servitör, asasai vad du tar vartek hon kallahu, servitris de mani, kvalan siti asasait tron mani. Jag kan jobba alla tider. Jag kan jobba alla tider. Av zhona sa'atat ksarrah i khayli. Idma kullu sa'atat. Jag har många framtidsplaner. Jag har många framtidsplaner. Buzahat naimet za'i medabat aloni. Jag tycker om att jobba i grupp. Jag tycker om att jobba i grupp. Bugujilla och i grupp. Misrahi fotte. Hälsa. Hälsa. Tanna. Hur känner du dig? Hur känner du dig? Hur känns det? Hur känns det? Kan vi smaka och smaka lo? Kulti och herre turgum i zelovo? Det hur känns det så vilken? Lohom och idmani passiv abzohone lo. Ani tagga var att avmana i grammeri. Vena i svasu. Jag mår dåligt. Jag mår dåligt. Hemma i smaka lo. Jag har ont i huvudet. Jag har ont i huvudet. Avresejk anzalleni. Har du testat dig? Har du testat dig? Temer mirka och temer mirka då? Temer mirka och temer mirka då? Hur brukar jag till för vaccination? Hur brukar jag tid för vaccination? När kitabet kotsar abha mig kajzghal? Jag ska vaccinera mig mot covid-19. Jag ska vaccinera mig mot covid-19. När corona kikata vi? Jag har feber. Jag har feber. Resmi alani. Jag har ont i halsen. Jag har ont i halsen. Gorore, och jag sa dig anzalen. Jag känner mig trött. Jag känner mig trött. Dhamis manelo. Jag tror att jag är förkyld. Jag tror att jag är förkyld. Sa'al hizatin illa misleni. Jag snittar mig mycket. Jag snittar mig mycket. Zuhfit ibn al-Lohu. Jag behöver nästuckar. Jag behöver nästuckar. Fitt med bellmendil, egentligen nu då. Jag har ont i en tand. Jag har ont i en tand. Av hans nek anzalemni. Hon är sjuksköterska. Hon är sjuksköterska. Nisa,
حاجة جازيت حكيم وين نرسة Du kan åka till akuten om du är mycket sjuk. Du kan åka till akuten om du är mycket sjuk. Azihan tahammim kana tusahkim naqid tkhal. Jag är frisk. Jag är frisk. Ana du'iya wa yahmami billay. Min fru är gravid. Min fru är gravid. بالتبيتيت انستيا Jag spydde mycket igår. Jag spydde mycket igår. تمالي بزح امنيسا ويتم ناسكير لي. På apoteket kan du köpa medicin. På apoteket kan du köpa medicin. كاب فارماسي مدهني تتجزت خاليها. ويتخليخي اي سكولان اي سكولان عبيت مرتي vår lärare heter Daniel vår lärare heter Daniel ممرنا دانيال شو Jag har en fråga. Jag har en fråga. Han tuhtolla den. Vad betyder det? Vad betyder det? Inte en malety. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Aiteradanen. Kan du säga det en gång till? Kan du säga det en gång till? Han tycker säkert dig med Leo och Tavla Tchel då? Och Tchel då? Jag vill studera på distans. Jag vill studera på distans. Han är bräckat och är med på online. Att man till webbklass är kvinna man tycker man har delat. Han är bräckat och är på online. Att man tycker man har delat. Till distans. På online och betyder till och är med بتليفون ويون بإيميل بخال إنجير كات صرحو عبقى زها هون كات مهارة مرتيو يا ويل أنسوك أم ستودي ميدل يا ويل أنسوك أم ستودي ميدل ناي تمرتي زوهاب ناي كنت أبا حقاس كمال كدالي فيلوانا دين بنا فيلوانا دين بنا بيروخا وي بيروخي كتلك حنا تخلدا وي كتلك حنا تخلدا يا كومر انت امورون افترشم يا هار تيد هوس من لاكارا يا كومر انت امورون افترشم يا هار تيد هوس من لاكارا صباح اي متسني مخنياتهم مس ناتي حاكم قطرا لاني نارس كنسكي بابروف När ska vi skriva prov? Maas, kan jag brinna fötterna? När börjar vi skolan? När börjar vi skolan? Maas, kan jag brinna till mig? Kan jag få låna ditt suddgummi? Kan jag få låna ditt suddgummi? مدام سسكاوي مدام سسكي كلك حي خلو كلك حي خلو يا كلارا ده بروفت يا كلارا ده بروفت فتنا حليفة يا سكا سكريفا ات بريف يا سكا سكريفا ات بريف Hante det där böket Zahfi. Kan du läsa texten? Kan du läsa texten? Det är så hur kan den bli utskäll då? Och kan den bli utskäll då? Jag var sjuk igår. Jag var sjuk igår.
احتمالي حمي منيره. اوكي نايلو ما انت زنا برحت ارتمتنا انكلا فراسر زبل ارستي زينيرو قلق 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 ابتزح حلفة الزرقانة يزرق مياو نيرو يو زنتايو اقداسي لسرز حسب كل يحزي يمتي نالبات تسوى قد برتحقي سكون كتكونو زخون قلق ويدما زخون ملوات حسبات تماهرنا هنكون زين فلتوم زنبرنا فريدنا يكون تسوى انا قبركو أبكت سأل بخالك سأل نرخب أبزمتس نخلاتكم سأسنا يمنيلكم.